Mitt namn är Anna. Jag är inte ung längre. Jag är 87 år gammal. Jag har levt i många år och jag har sett många saker. Nu ska jag träffa min son. Det har gått mycket lång tid. Planet är redo att lyfta. Människor pratar runt omkring mig. Vissa skrattar och vissa är tysta. En röst säger: var vänlig, spänn fast säkerhetsbältet. Jag lyssnar och följer instruktionerna. Planet börjar röra sig och mitt hjärta känns tungt av minnen. Jag tänker på sista gången jag såg min son. Han var ung och han hade stora drömmar. Han sa: mamma, jag vill studera. Jag vill ha ett bättre liv. Jag sa till honom: gå min son, lär dig och bli stark. Sedan reste han. Åren gick, brev kom och sedan telefonsamtal, men jag såg honom aldrig igen. Nu har jag en biljett, en plats och en destination. Jag blundar en stund. Jag minns att min son sa: kom och hälsa på mig, mamma. Jag svarade: ja, min son, det är dags. En röst avbryter mina tankar och frågar om jag vill ha något att dricka. Jag öppnar ögonen och tittar på flygvärdinnan. Jag säger: bara vatten, tack. Hon ger mig en liten kopp och jag håller den i mina händer. Planet är tyst nu. Jag hör viskningar och fotsteg, men mitt sinne är i det förflutna. Jag minns när jag var ung. Livet var annorlunda och hårt. Jag arbetade varje dag och hjälpte min familj. Jag hade också drömmar, men jag väntade. Jag väntade på rätt tid. Ibland frågar jag mig själv om jag gjorde rätt val och om jag gjorde tillräckligt. Planet flyger lugnt och jag tänker på min son. Kommer han att känna igen mig? Kommer han fortfarande att behöva mig? Den här resan är inte bara till en annan stad. Det är en resa genom tid, minnen och liv. Jag har inte alltid varit en gammal kvinna. Jag var en gång en ung flicka. Min familj var fattig och vi hade inte mycket. Varje dag arbetade vi. Min far arbetade på fälten och min mor lagade mat och städade. Jag hjälpte min mor. Det var mitt liv. En dag hörde jag barn läsa. Deras röster var tydliga och de upprepade ord. Jag ville lära mig. Jag frågade min far om jag fick gå i skolan. Han tittade på mig och skakade på huvudet. Han sa att flickor inte behövde skola och att flickor skulle ta hand om huset. Jag svarade inte, men inom mig började något brinna. En liten eld. En fråga. Varför kunde pojkar lära sig och inte jag? På nätterna lyssnade jag på mina bröder när de pratade om skolan. De hade böcker. När de sov tog jag en bok. Jag öppnade den och tittade på bokstäverna. Jag följde dem med fingret och viskade orden. Jag förstod inte allt, men jag försökte. Min mor såg mig och sa åt mig att sova. Jag sa att jag ville lära mig. Hon suckade, men hon stoppade mig inte. Åren gick och jag lärde mig lite i taget. Jag lyssnade, kopierade ord och ställde frågor. Vissa människor skrattade och frågade varför jag försökte eftersom jag var en flicka, men jag slutade inte. Och sedan blev jag äldre. Min far sa att det var dags att gifta sig. Jag ville inte gifta mig. Jag ville arbeta och lära mig mer. Jag sa till honom att jag ville ha ett annat liv. Han blev arg och förstod inte. Jag lämnade mitt hem. Jag var rädd, men jag visste en sak. Jag ville mer.
Jag ville ha en framtid. Jag ville bevisa att jag kunde vara mer än vad andra förväntade sig. Jag lämnade mitt hem utan någonting. Jag hade inga pengar och ingen plan, bara hopp. Jag gick till nästa stad och letade efter arbete. Många människor sa, du är en kvinna, vad kan du göra? Jag svarade, jag kan arbeta hårt. En snäll kvinna gav mig ett jobb. Hon hade en liten butik. Hon sa att jag kunde städa och hjälpa kunderna. Jag sa ja och tackade henne. Jag arbetade varje dag från morgon till kväll. Jag lyssnade på människor när de pratade och lärde mig nya ord. Jag såg hur kunder köpte saker. Jag såg hur kvinnan räknade och skötte pengarna. En dag frågade jag henne om hon kunde lära mig att räkna pengar. Hon tittade på mig och log. Hon sa ja och hon lärde mig. Jag lärde mig snabbt och arbetade hårt. Snart städade jag inte längre bara. Jag sålde varor och hjälpte kunderna. Människor började känna till mig. De sa att Anna var smart och bra på affärer. Jag sparade pengar. Det var inte mycket, men det var mina. En dag tog jag ett stort beslut. Jag sa att jag ville ha min egen butik. Kvinnan skrattade och sa att det inte var lätt. Jag sa att jag visste det, men att jag ville försöka. Jag hittade en liten plats och köpte några saker att sälja. Jag öppnade min butik. I början kom ingen. Människor sa att jag bara var en kvinna och att jag skulle misslyckas. Men jag gav inte upp. Jag log och välkomnade alla. Jag talade vänligt. Sakta började människor komma. De köpte små saker och sedan köpte de mer. Min butik började växa. En dag kom en man in i min butik. Han tittade på mig och sa att jag var annorlunda och stark. Jag visste inte vad jag skulle säga. Han kom tillbaka nästa dag och nästa. Sen frågade han om jag ville gifta mig med honom. Jag mindes min fars ord om äktenskap, men den här gången hade jag ett val. Jag var inte en svag flicka längre. Jag var en kvinna som hade byggt något. Jag sa ja till mannen, men bara om han respekterade mig och lät mig behålla mina drömmar. Han log och gick med på det. Vi gifte oss och arbetade tillsammans. Vi utvecklade verksamheten. Sedan fick vi en son. Jag höll mitt barn i famnen och tittade på hans lilla ansikte. Jag gav honom ett löfte. Jag viskade att han skulle få ett bättre liv, att han skulle gå i skolan och lära sig. Åren gick och min son växte. Han var smart och älskade böcker. En dag sa han att han ville studera i staden. Mitt hjärta kändes tungt eftersom jag ville ha honom nära. Men jag mindes mitt eget förflutna och mina drömmar. Jag log och sa åt honom att gå, att lära sig och att bli stark. Han packade sina saker och kramade mig. Han sa att han skulle skriva och ringa mig. Sedan reste han. Jag väntade på hans brev. Jag väntade på hans röst i telefonen. Jag väntade på dagen då jag skulle se honom igen. Åren gick och min son var långt borta. I början skrev han brev och ringde mig. Han sa att han studerade och lärde sig många saker. Jag log och kände mig stolt i början. Sedan kom breven mer sällan. Telefonsamtalen blev korta. Min son sa, mamma, jag är upptagen. Jag har tentor, jag har arbete. Jag förstod, men mitt hjärta kändes tomt. En dag väntade jag på hans samtal, men telefonen ringde inte. Nästa dag, ingenting. En vecka gick,
sedan en månad. Jag skrev ett brev till honom och frågade om han mådde bra, men det kom inget svar. Jag frågade mig själv om han hade glömt mig eller om jag hade skickat honom för långt bort. En kväll satt jag ensam. Butiken var stängd och huset var tyst. Jag tittade på den tomma stolen. Det var min sons stol, men han var inte där. Jag tänkte att kanske behövde han mig inte längre. Kanske borde jag inte ha låtit honom gå. Sedan, en dag, kom ett brev. Mina händer skakade när jag öppnade det. Han skrev att han saknade mig, att han nu hade ett bra jobb och att han ville träffa mig. Han bad mig komma och hälsa på honom. Tårar fyllde mina ögon när jag höll pappret. Min son hade inte glömt mig. Han ville fortfarande ha mig. Jag frågade mig själv om jag kunde åka. Kunde jag lämna allt bakom mig? Jag satt och tänkte länge. Sedan tog jag ett beslut. Jag skulle åka. Jag köpte en biljett och packade en liten väska. På dagen för min flygresa stod jag på flygplatsen. Jag hade aldrig varit på ett flygplan förut. Allt kändes nytt och jag kände mig liten. En röst bad passagerarna att gå ombord. Jag tog ett djupt andetag, gick framåt, klev in i planet och satte mig ner. Säkerhetsbältet kändes hårt. Planet började röra sig och mitt hjärta slog snabbt. Motorn var högljudd och planet lyfte upp i luften. Jag tänkte att jag verkligen skulle få se min son. Men en fråga stannade i mitt sinne. Skulle han känna igen mig? Jag tittade på mina händer. De var gamla nu. Mitt hår var vitt och mitt ansikte hade många linjer. Min son reste när han var ung. Men nu var han en man. Skulle han fortfarande se mig som sin mamma? Skulle han krama mig som förut? Jag blundade och minnen kom tillbaka. Hans lilla hand i min. Hans röst som bad mig berätta en historia. Hans skratt som fyllde huset. Nu var han långt borta och hade sitt eget liv. Han var inte en pojke längre. Tänk om han hade förändrats. Tänk om han inte behövde mig. Jag höll hans brev hårt. Hans ord sa att han ville träffa mig, men en röst inom mig frågade om han bara skrev för att han kände skuld. Planet skulle snart landa. Min resa var nästan över, men min största fråga fanns fortfarande kvar. Skulle min son välkomna mig eller skulle jag vara en främling för honom? Planet började gå ner och en röst sa att vi snart skulle landa. Mina händer kändes kalla och mitt hjärta slog snabbt. Det var nu. Jag skulle få se min son, men jag var rädd. Tänk om han inte var där. Tänk om han hade ändrat sig. Planet landade. Människor reste sig och tog sina väskor. Jag satt kvar i mitt säte en stund och tog ett djupt andetag. Sedan reste jag mig och gick långsamt med de andra. Jag såg en stor utgångsskylt och följde den. Inne på flygplatsen väntade människor. Vissa höll skyltar, vissa höll blommor och vissa kramade sina familjer. Jag letade efter min son, men jag såg honom inte. Jag tittade igen, åt vänster och åt höger. Ingenting. Mitt hjärta sjönk. Hade han glömt mig? Kom jag hit för ingenting? Jag stod där medan människor gick förbi. Ingen tittade på mig. Jag kände mig liten och vilsen. Efter en stund hörde jag en röst fråga om jag var Anna.
Jag vände mig om och såg en ung kvinna med ett vänligt ansikte. Hon höll en telefon i handen. Jag sa ja, men min röst var svag. Hon log och sa att min son hade skickat henne. Han kunde inte komma eftersom han hade ett viktigt möte. Han bad henne att ta mig till honom. Något gick sönder inom mig. Jag hade rest så långt och han var inte där. Jag nickade och sa okej. Hon tog min väska och sa åt mig att följa henne. Jag gick bredvid henne i tystnad. Utanför väntade en bil. Hon öppnade dörren och bad mig sätta mig. Jag satte mig och dörren stängdes. Stadens ljus passerade förbi utanför fönstret. Mitt hjärta kändes tungt. Han kom inte. Han skickade någon annan. Jag ville gråta, men jag gjorde det inte. Bilen stannade och kvinnan log. Hon sa att vi var framme. Jag tittade ut och såg en hög byggnad. Hon öppnade dörren åt mig. Jag klev ut och hon sa att min son väntade där inne. Jag gick in i byggnaden, steg in i hissen och åkte upp. Dörrarna öppnades och jag såg honom. Han stod där i kostym. Han såg äldre ut, längre och starkare. Men hans ansikte var fortfarande min sons ansikte. Jag ville le, men jag väntade. Jag ville att han skulle tala först. Han tittade på mig, öppnade munnen, sedan stängde han den igen. Han tog ett steg mot mig och sa: "Mamma, jag är så ledsen." Hans röst brast och hans ögon fylldes av tårar. Jag förväntade mig inte det. Han gick fram till mig och tog mina händer. Han höll dem hårt. Han sa att han ville komma till mig men inte kunde. Han var rädd. Han trodde att jag skulle vara arg. Jag såg på min son, min vuxne son. Han var inte en pojke längre, men i det ögonblicket då såg han ut som en. Jag log och höll hans händer. Jag sa till honom att jag var här nu. I det ögonblicket visste jag att han inte hade glömt mig. Min sons händer var starka, men de skakade. Hans ögon var våta av tårar. Jag hade inte sett honom gråta sedan han var en liten pojke. Han sa mitt namn igen och berättade att han saknade mig. Jag tittade på honom och mindes den lilla pojken som höll min hand på sin första skoldag, pojken som sprang till mig när han var rädd. Nu var han en man med ett arbete och ett eget liv, men i det ögonblicket var han fortfarande min son. Jag sa till honom att jag också saknade honom. Han sa att han trodde att jag skulle vara arg och känna mig bortglömd. Jag skakade på huvudet och sa till honom att jag väntade på honom, men att jag visste att han arbetade hårt och byggde sin framtid. Det var det jag ville för honom. Han blundade en stund och sa sedan att han borde ha hälsat på och ringt oftare. Jag log och sa att jag var här nu och att det var det som betydde något. Han tog ett steg tillbaka och sa att vi skulle åka hem. Jag frågade: hem? Han log och sa ja, hans hem och mitt hem nu. Vi gick ut tillsammans. Luften var sval och stadens ljus var starka. Allt var annorlunda, men något inom mig kändes likadant. Jag var inte bara en besökare eller en gammal kvinna långt borta ifrån. Jag var fortfarande en mamma. Vi satte oss i hans bil och medan vi körde pratade han. Han berättade om sitt arbete, sina drömmar och sina svårigheter. Han frågade om mitt liv och butiken. Jag skrattade och sa att butiken var bra, men att affärerna inte var lika lätta som förr. Han låg och sa att kanske kunde han hjälpa till. Jag såg på honom.
Tiden hade förändrat mycket, men kärleken hade inte förändrats. Vi kom fram till hans hem. Det var stort, rent och vackert. Han öppnade dörren och bad mig komma in. Inne var huset varmt. På bordet stod mat, min favoritmat. Han sa att han hade lagat mat åt mig. Mitt hjärta kändes fullt och jag tackade honom. Vi satt tillsammans, åt, pratade och skrattade. Senare, när natten blev tyst, såg han på mig och sa att han hade lärt sig allt av mig. Han sa att jag hade lärt honom att arbeta hårt, att drömma och att aldrig ge upp. Tårar kom i mina ögon. Jag hade alltid undrat om jag hade gjort tillräckligt och om min son fortfarande behövde mig. Nu visste jag svaret. Jag sträckte mig över bordet och tog hans hand. Jag sa till honom att livet fortsätter att gå framåt, men att kärleken aldrig förändras. Han log och sa ja, och nu var vi tillsammans igen. När jag sitter i min sons hem tänker jag på mitt liv. Jag tänker på de långa åren, de svåra stunderna och de val jag gjorde. Jag var en gång en flicka utan röst, en flicka som ville lära sig och ville mer. Människor sa att jag inte kunde göra det, men jag gjorde det. Jag vill att du ska tänka på min historia och min resa. Kanske har du drömmar som du är rädd att följa. Kanske väntar du på att någon ska komma tillbaka. Kanske känner du dig bortglömd, men lyssna på mig. Du är starkare än du tror. Du är viktigare än du tror. Du är inte ensam. Var inte rädd. Gå framåt, tro på dig själv och glöm aldrig att kärleken alltid hittar en väg.